Okay, nästa. Vi har ju den här. Beräkna. Vi adderar. Är i upphöjt till 2. Vi vet att i upphöjt till 2 är lika med negativ 1. Så har vi negativ 1. Adderar med 1 är den 0. Och sen b. Det här är ju konjugatregeln. Så har vi 3i. I kvadrat. Så drar vi med 5i kvadrat. Alltså konjugatregeln. Okej. Då har vi 9 i upphöjt till 2, så drar jag med 25. Och sen har vi 9 multiplicerar med negativ 1, så drar jag med 25. Då har vi negativ 9, så drar jag med 25, då blir det negativ 34.